Jag tycker att sidor är ett väldigt bra sätt att lägga till innehåll i Canvas. Fördelen för studenter är att sidor laddas snabbare än uppladdade filer, så det gör det enklare att komma åt informationen. Fördelen för dig är att sidor går att redigera online så att du slipper krångel med att ersätta filer som behöver uppdateras. Men det allra bästa är att sidor kan binda samman en mängd olika delar i kursen, och det ska jag visa dig nu. För att göra en ny sida så klickar jag enklast i modulen där jag vill ha den. Och så väljer jag att jag vill lägga till en sida. Och det ska vara en ny sida och jag får skriva vad den ska heta. Och så klickar jag för att lägga till den. Som du ser är den inte publicerad ännu, för jag måste ju även lägga till innehållet. Men jag skulle kunna börja med att flytta upp den där jag vill ha den. Så jag klickar och drar. Jag tar de här prickarna för att flytta den. Sen klickar jag här på rubriken för att komma in i sidan, som nu är väldigt tom. Så jag går upp och väljer redigera. Och här går det ju nu att skriva text. Men det går också alldeles utmärkt att klistra in text som jag har skrivit i Word. Bilder går däremot inte att klistra in, utan om jag nu vill ha en bild här på slutet så får jag välja verktyget för att lägga in bilder och så väljer jag att jag vill ladda upp en bild. Och här kan jag antingen klicka på raketen för att söka på min dator eller helt enkelt dra in bilden och släppa den. Då rekommenderas att alltid skriva en bildtext under bilden. Och det är för att studenter med synnedsättning ska kunna använda en skärmläsare för att veta vad bilden föreställer. Och sen klicka för att lägga till bilden. Det är bra att se till så att bilder jag vill använda är i någorlunda rätt storlek. Men om den är lite för liten eller för stor så går det att justera lite grann genom att klicka på den och dra lite. Det tycker jag är en bättre storlek. Och nu ska vi titta på det där med länkningen. Jag har gjort de ord jag tänker länka i fetstil. Och det behöver du absolut inte göra. Det gjorde jag bara för att komma ihåg var jag skulle lägga länkarna. Här är första stället jag vill ha en länk och där vill jag ha en länk till en diskussion. Så jag markerar den texten och sen går jag upp här till infoga och väljer att jag vill lägga till en länk. Och i det här fallet så är det ju en kurslänk jag vill lägga till. Och som du kanske ser så finns det här länkverktyget även här bland snabbknapparna. Men kurslänk är alltså länkar inom kursen så jag klickar på den. Och då öppnas en sidopanel här. Och i det här fallet var det en diskussion jag ville länka till. Och då hittar jag den här under diskussioner. Och så bara klickar jag på den diskussionen jag vill ha länken till. Och sen kan jag stänga sidopanelen. Här vill jag ha nästa länk. Och den länken ska gå till högskolebibliotekets webbsida. Så jag går upp till infoga igen och väljer länk. Men nu är det ju inte en kurslänk, för det här är någonting som ligger utanför själva kursen på Canvas. Utan det här är en extern länk. Och då får jag upp det här fönstret där jag kan klistra in länken och klicka att jag är klar. Nästa typ av länk som jag vill ha på min sida är en länk till ett specifikt dokument. Jag markerar den texten och så väljer jag att jag vill infoga dokument. Och här ser du att jag kan ladda upp dokumentet direkt. Men jag kan också välja att länka till ett dokument som redan finns i kursen. Så jag klickar på att jag vill ha ett kursdokument. Och sen kan jag söka här uppe. Så hittar jag lätt det dokumentet som jag vill länka till. Och så stänger jag sidopanelen. Jag har en fjärde länk här. Och i det här fallet så vill jag faktiskt länka inom kursens navigation. Jag vill länka till moduler som finns här. Och hur gör jag det då? Jo, till att börja med så är det här också en kurslänk. Så jag väljer länk, kurslänk. Men det är ju inte en specifik modul jag vill länka till. De hittar jag här. Utan jag vill länka i kursnavigeringen. Så då väljer jag här längst ner att jag vill länka till moduler. Och så stänger jag sidopanelen. Och nu över till en funktion som jag tycker är enormt användbar. Det går att spela in korta videosnuttar direkt i textredigeraren. Och det är ett suveränt sätt att göra sidan lite mer personlig. Jag vill ha min lilla film högst upp och jag tar och börjar med att göra en tom rad så att den får plats där. Och sen väljer jag att jag vill infoga media.
och jag vill ladda upp eller spela in media. Och jag har ingen färdiginspelad film att ladda upp, utan jag vill spela in den nu direkt. Så jag klickar på spela in. Och sen klickar jag på start recording och håller muspekaren kvar på exakt samma ställe så att jag sen kan klicka på och stoppa inspelningen. Hej och varmt välkommen till kursen. Börja med att läsa igenom informationen på den här sidan och sen hoppas jag att vi ses i Zoom-mötet imorgon eftermiddag. Lycka till! När inspelningen är färdig kan jag klicka här för att titta på den. Och blev jag missnöjd så kan jag börja om igen. Men jag blev jättenöjd så jag bara skriver en liten titel och sen så klickar jag för att spara. Orkar du med en enda liten finess till? Här nere går det att bocka för ifall jag vill lägga till den här sidan i kalendern och göra det tydligt för studenterna vilken dag det är lämpligt att de tar del av den här informationen. Och jag väljer att göra det. Jag bockar för att jag vill lägga till den i studenternas att göra. Och sen väljer jag att den är lämplig att titta på imorgon klockan 8. Och nu är jag helt färdig med sidan. Så jag går ner och faktiskt modigt sparar och publicerar. Och så här blev min färdiga sida.